Hey, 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 yeah. Let me say, oh, yeah. No me estás sonando más que solo palabras. Y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Välkomna till en ny vlogg! Vi är på Gotland. Ja. Och just nu befinner vi oss i Visby. Så ni får hänga med lite här på vår lilla semester. Jag vill säga en grej. På fredag, det är tisdag idag. På fredag så fyller jag år. Så ni får se. Här har vi den berömda ringmuren i Visby. Estás una de más que solo palabras y si no las cumples. Vart blir vi på väg? Europas största glassbar. Europas största glassbar. Det ska vara tydligen helt galet mycket glassorter. Spännande. Moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres como acariciarte y conocerte. Yo a ti te vi, mami. Me lavas como un ángel. Me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito. Nu har vi en ny dag här på Gotland. Det är torsdag den 25 juli. Och idag gör vi en liten utflykt. Vi är på väg till Blå lagunen här på Gotland. Som ska vara superfint. Kalkbrott som man kan bada i. Så att vi har åkt i drygt en timme, ja, lite mer, en halv nästan. Och sen i eftermiddag så ska vi åka till Fårö, som är en liten annan del av Gotland. Man åker en färja över. Men vi skulle åka dit nu på förmiddagen, men det var extremt lång kö. Det var en och en halv timmes kö för att ens åka på färjan, så då kände vi att nej, vi vill inte wasta så mycket tid i en bil, så då körde vi Blå lagunen först. Så nu är vi snart framme. Det är så extremt mycket fina vyer här på Gotland när man åker bil. Det är blommor längs hela vägarna och det är bara helt fantastiskt. Vamos un, dos, tres, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Sé que tú quieres conmigo, amor, de todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Yo a ti te vi, mami. Me lavas como un ángel. Me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito. No eras como Daddy. Eras como Bad Bunny. Tu flow bastante cari. Alright. Hermoso y con timidez me gusta. Y con esa sencillez que asusta. Sabes bien cómo es que es. Combi completa de cabeza a los pies. Sin effects, mami, yo te entorno. En mis historias siempre te me. Jag hoppas samtidigt då. Klara, färdiga. Klara, färdiga, kör! Klara, färdiga, kör!
estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres moverlo sin pena, ven. Sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres. Wilmer och Claes är på väg ut till flotten. Där är de. De klarar det. Kommer de tillbaka? Nej! Nej! Fårröra och område. Shit, sjukt alltså. Försök hitta en bra flatmacka. Ni har ju de bästa stenplatsen att hitta. Det här ser ut som en, den här rauken ser ut som en gubbe. Har du hittat en stenhäst, Julin? Hoppla balle! Raukar? Ja. Vad tyckte du då? Var det coolt eller? Det var jättekul. Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i hundrade år. Jag viska hon leva. Jag viska hon leva. Jag viska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt liv för Julin på 8-årsdagen. Hon lever! Hurra! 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 Grattis gumman! Vi kommer hit upp nu då. Det är så trångt här, du får komma. Men då sa du förra också. Ja. Det är så trångt här. Det är ju trångt i husvagnen. Ja. Fast vi har en stor. Och se,
Oh, wow. Har du massor att pyssla med nu då? Ja, du älskar sånt här. Idag kör vi poolhäng. Är det skönt? Ja, får se då. Precis här med Vilmer. Jag må hon leva ut i hundrade år. Jag viska hon leva ut i hundrade år. Ett steg på det till för Jolin, hon lever. Hurra, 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 hurra. Hurra. Att det alltid är barnen som börjar leka, så står det alltid papporna där i slutet. Det är så jävla roligt. Och tar över allting. Ja, men vi har bara justerat, de har ju grävt det mesta. Ja, ja. Toftas djupaste hål kanske. Var det ni som hittade Lummelunda grottan? Jajamän. Det avanceras här nu med trappsteg. Har ni inget att göra, grabbar, på semestern? Nej, vi är tvungna att köra bil. Muggen var tung och vattnet var fyllt. Då bygger ni en grop. Kanon. Vi ska fylla. Vi bygger begrava oss. Tja, nära! Oj, gick det? Ni vet ju att vi inte ska åka hem nu, va? Va? Ja, det vet vi. Nej. Vi har ju sagt att vi kanske ska åka någon annanstans. Ja, men där jag tror att det skulle vara efter välkommen hem. Så nu kommer faktiskt Viggo avslöja vart vi ska. Ni får en ledtråd, Öland. Bada. Bada sant. Jag vet inte bara sant. Ni kände aldrig mer skulle åka dit. Nej, vi skojar bara. Så nu blir det kickbike för hela Svantan. Ska vi till Nysand? Nej. Ska vi till Öland direkt nu? Ja. Ska vi? Ja. Ja, vi ska åka dit direkt till Bada. Och vet ni vad ni ska få? Imorgon bitti är ni där. Vet vad det är mer som är lite speciellt? Pappa sa att vi var hemma. Ja. Kickskola! Ni kommer få gå på kickbikeskola om ni vill. Ska vi? Ja. Tränare och grejer. Va? Jolene, du får välja om du vill eller inte. Jag visste inte om du ville. Fan, nice.